Hej! Det här är Blocked In! Det var jättelänge sedan vi körde Blocked In. Jag vet inte hur länge sedan det var jag la upp såna här videos, men det är en av mina mest sedda videos, en av Blocked In-videorna som vi gör med Jinx och Kim. Vi körde med för 100 år sedan. Och det här, yes. Det här är Jinx, ja, kört det, här. Det här är Kevin och det här är Whippet. Och vi ska spöa på varann i Blocked In och vi trycker start. Nu, Kev, ser du här att det är en stor jävla ruta vi är i. Och vi kommer spåna i en litet rum på någonstans på det här, lite random. Vi ska mörda varann. Vi ska ta bort block och mörda varann. Vi är Blocked In. Vad coolt. Blocked In. Vilken skata fick jag ni? Jag fick riktigt piss i start. Jag fick inget fick trä alls. Inget, jag fick all träd. Eller jag menar, jag fick alla diamanter. Fick du diamant också? Alla diamanter. Ännu bättre. Men hittar du fler diamanter och emeralder? Ja. Nej, jag har fan inga diamanter alls, ska jag tala om. Vart är allt bra? Vart är sten? Jag har sten. Hade vi autosmält igång, hörni? Det tror jag. Vet jag inte. Hade vi det? Det hade vi. Jag vet inte hur det fungerar det här. Men det här är ju sämst! Nej, det är skitbra. Jag kommer ingenstans. Ah, fick jag Anvil i huvud också. Anvil i huvudet. Vad gör det till i huvudet? Vad fan? Oh my god. Här är ju sinnessjukt. Åh, bara en sak. Ja. Nu ska ni få era små paisanos. Ska försöka mörda. Fan, jag måste ha en till trä. Kan ni mördifaja någon? Ja. Mördelera. Jag hör ju någon som håller på med glas här borta. Nej, vem är det? Det gör jag inte. Jag kan inga om glas. Är det du som är glasmannen? Glasmannen. Glasmannen. Ja, men det kan du vara. Och det är något konstigt. Fluga. Där har vi en. Kom igen, jag ska ta den här. Oh my god. Går det bra, Whippet? Ja. Fan. Det var inte jättebra omständigheter här, känner jag. Det var inte det, nej. Nej, det var lite klumpigt. Ja, jag tror jag har mitt på det torra här nu. Jävlar. Horn inställt på, ja. Nu ska ni få. Nu är jag på G här. Diamonds are forever. Nej! Åh, röven! Oj! Alla bara babblar och kör. Nu ska ni fast... Nej. Jag blir så jävla stressad av det här, för jag hittar inte något bra. Vad fan, kan vi börja om? Hitta lite trä. Kom igen då. Ja, jag måste komma in till den där. Fan, för att ta bort ett block som jag inte vill ta bort. Skit också. Det är många sådana block här, vill jag säga. Ja, det är väl det. Jag måste ju komma nej! Åt... Jävla... Där fick jag den. Cobblestonen. Jag vill ha trä. Jag brände upp allt trä. Jag vill ha trä. Jag vill ha sånt där. Där. Oh, nu där. Kom till pappa. Nu. Fall hitåt. Din förbannade. Fall hitåt. Du ska komma till mig. Förbannade pinne. Ja, jag får se. Vänta. Men här var det en till pinne. Jaså, en till pinne. Ja. Här. Är det någon som vill ha bokhyllor eller? Men jag kan ta några. Ja. Eller netherrack kanske. Jag kan ta dem. Ja, jag skickar över. Nu börjar det roliga. Nu ska vi... Det lät som en jäkla gammal reklam eller någonting. Det är så roligt. Vi är godare. Ja, jag kanske. Mm. Jag äter kan inte min gamla reklam, förstår du? Inte hörlor. Du kan inte den? Nej, jag vet inte. Vad är det för gammal reklam du pratar om? Väldigt gammal. Väldigt gammal. Nej, det är lätt att den är från tidigt 80-tal. Ja, det finns ju spisar om vi har autosmält. Det är så skönt när det är många som är med och spelar, för man behöver inte säga någonting. Nej, du behöver bara vara finnas där. Ja. Det är som vanligt när du är med och spelar. Särskilt när Kevin är med, för då slipper man prata alls. Han kör bara en solo. Ja, lite med Jinx också faktiskt. Ja, okej. Okay. Ja. Och lite med UFO också faktiskt. Okej. Men du då? Ja, men lite. Men det blir ju lite zen-mode nu, du. Ja. Ja,
För en gång skulle han bara sitta och vara. Tänk. Ja. Det måste vara svårt. Ändå. Nej, det är rätt så gött faktiskt. Om jag ska vara helt ärlig. Kan man vara över och under varandra i det här? Du kan vara precis vart du vill, ja. Det finns det bedrock upp och ner, så kör hårt. Ja, jo, men jag tänkte liksom mest vad chansen är att liksom, om jag skulle råka dyka på någon av er vart ni är och gömmer er då. Ja, man ser inte namn heller, va? Nej, man gör inte det, va? Nope. Nej, jävla ska ni få era as. Oj! As! Ja. Vilka ord! Ja, era små pruttsorkar. Ja, men pruttsork! Det var kul! Ja, det var kul! Det tänkte du! Ja, det! Nu känner jag hemma. Irma, har du hört? Jag har pruttsork. Pruttsork? Nej. Oj, nu är det någon som är tjanta redan här. Ja, ja. Ja då! Och man kan tacka. Igång, förstörde. Tacka lite. Tack, tack, gemenligt. Så finns det inte fler. Ufo, kan jag få dina diamanter? Ja, du kan få mina. Det finns ingen som man kan annan tjanta grejer. Det fanns väl inte. Nu är det någon som får spö. Nej! Aj, det där fan är tyst. Nej, Jinx ramlade ner framför mig. Nej! Jag är ett jinxhål. Fan! Gjorde du ett jinxhål? Ja. Du ramlade ner framför mig. Så kan det gå. Ja, jag vet. Som tur var hade jag i alla fall svärat den här gången i handen. Ja. Shit. Ja, det var lite roligt. Ja, ska vi se alla andra är nu då. Ja, det här är ju skitkul. Jag vill hitta mer diamanter. Är det någon som har det, eller? Nej. Du har inga diamanter. Jag vet inte vad du pratar om för någonting. Vad är det för diadem? Nej, jag hade hört talas om. Diadem är det jag vill ha. Nu är det någon som är väldigt nära och pillar här. Det gillar vi inte. Fan, vilka fula texturer det var på gamla Minecraft. Jäklar, det är ju riktigt... Riktiga... Vad heter det? Maskhål överallt. Riktiga maskhål. Maskhål. Det lät så maskhål till andra sidan jorden. Som smaskhål. Smaskhål är det, ja. Smaskhål. Hör ju någon som håller på här, va? Det måste vara Whippet som är ute och knösar. Ja, jag känner det. Knösemaja. Knösemaja Whippet. Är det någon som hör mina anvils, eller? Är det dina anvils som klubbar? Ja, det var... Jag vill ha en egen måne. Nej, det vill jag inte. Som jag kan åka till. Som jag kan prutta på. Himlakroppar och såna grejer låter läskigt. Nu är det någon som är tjanta grejer. Nu får ni sluta med sånt där. Det är läskigt. Sluta är tjanta! Ja. Sluta tävlas! Varför spelar du för? Det är inte meningen att du ska vara med. Hör, vad fan är det som håller på och gräver här? Varför gräver ni Minecraft för? Ja, du. Tänk om den som visste den frågan där. Nu! Dajsa bassa! Dajsa bassa! Bassa bandel bassa! Nej, Jussar, det var beasting! Nej! Ass! Nu är det två kvar. Nu är det Kevin. Någonstans. Där. Oh, jag har ingen liv! Jag har ingen liv! Nej, men det är bara mörda! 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 Jag har ingen liv! Mörda! Jag har ingen liv! Smaskigt, Whippet! Smaskigt! Jag sög på det här! Kevin är den första vinnaren i Blockdin! Vad är Whippet någonstans? Har han lämnat? Nej, jag är här. Han tryckte aldrig på restart. Jag vet inte hur det här fungerar. Tyckte det gick ganska dåligt förra gången. Ja, okej då. Men då kör alla den taktiken att vi väntar tills ingen har något hjärta kvar. Och sen hoppar man in i gamet. Ja, exakt så kör man. Och så kan man dra den här. Och så kan man dra den här. Och så kan man säga sen. Sen ovanför mig. Sen kan man säga sen. Ja, jag var ju ganska dålig på det här. Jag ska alltid köra den och vara den efter. Ja, det tycker jag låter bra. Kan ni inte era retorik? Man ska alltid överrumpla motståndaren som inte förväntar sig det. Vad säger du att du själv är? Är du rätt och rik? Jag är rätt rik. Rätt rik? Nej, det var en lögn faktiskt. På kärlek. Det är väldigt älskat. Kärlekens kraft. Min son. Jaha. Tänk om man kunde vara det. Ja, men vi är inne i sån där pappatid just nu, det är pappa suger. Pappa är sämst på allt. Ah, pappa sämst på allt. Alla som är föräldrar kan relatera. Det är liksom, mamma får göra allt. När mamma är hemma, då duger pappa inte till någonting. Jag får inte ens byta blöja längre. Det är liksom på den nivån. Ah, ja. Det är ju rätt skönt. Ja, visst, nu tänker du att det är rätt skönt. Men det är inte så skönt sen när man sitter själv på kvällen i tv-soffan och har det mysigt. Och sen så sitter frun och gråter bredvid. Jag bara, jag får göra allting själv. Ja, och du längtar efter att få känna blöjlukten.
Längtan är väl ett starkt ord, men... Ja, fast det är rätt ord. Den där lilla kladdet på fingret. kan man sukta efter. Även känns som det lilla kladdet på fingret. Vad är det för kladd? Den lilla kladden på prägen. Det här var... Den lilla kladden på prägen har jag sett, ja. Fast det är ju en helt annan typ av film. Jaha, det är den på TV1000 vid 12. Ja, exakt. Efter midnatt där någonstans, ja. Ja. TV1000, det var ingen som tar den referensen. Ja, inte i dagens värld kanske. TV1000 var ju back in our days. När du var ung, Kev, fanns TV1000 då? Du, ja då, jag vet vad TV1000 är. Det är ingen referens som har gått med Eva Huber, förstår du. Man var väl ung i det. Men ni som har åldern inne... Hon och Malena Ivarsson tror jag hade sommarsnack på P1 då. Det hade hon, ja. Det tror jag hon hade. Ja, här kommer det fram. Ja. Hon är ju sexolog. Ja, det är enda jag längtat efter, hon och Jeb. Tillsammans. Ja, de har ett eget sommarprat. Ja. På TV1000. Just det. På TV1000. Vänta nu, ja. Det där var ju positivt. Hade Jeb ett sommarprat nu i år, eller? Ja, 12 december. Jag vill säga, men augusti. Jaha, ja. Då har det var ju nu, ja. Det var ju några dagar sedan. Ja! Vilket älvill i huvudet. Jag förstår inte hur du lyckas med det. Nej, men jag gillar att få dem i huvudet tydligen. Det är lite som man peppar sig själv. Det är så här, jag är med. Ja, så är det nog. Lite som när man byter blöje. Ja. Man tar i huvudet. Och så. Går det whippet? Vinner du eller? Ja, men jag sitter här och lyssnar. Ja, det är det jag menar. Whippet måste komma in lite också. Om jag pratar mycket mer så är det ingen som hör. Eller? Whippet, jag har inga krav på dig överhuvudtaget. Nej. Om jag pratar alls så är det ingen som hör. Jag har aldrig några krav på dig. Du är den mest kravfria människan som någonsin funnits. Kravlösa. Sympatisk, älskvärd, rund. Yeah. Rund, ja. Pain of anthropods, yeah. Ja, det är fan fett. Den vill jag ha. Någon som känner sig vara en spindel, eller? Ja, jag kan ha 4-8 ben med det. Vad är en spindel, men? Eller, ja, det vet jag väl. Det är en sån här med litet äckligt djur med 8 ben. Har spindeln ett litet äckligt djur med 8 ben? Nej, det är ett äckligt djur med 8 ben. Ja, de är skitäckliga. Har de spindlar? Så illa. Det är illa, men inte, va? Jo, det är den vanligaste fobin, det är spindelfobi. Men tycker ni långben då? Långbensspindel? Usch! De är stora, gosiga som man pillar på. Ah, de där gamla harmyntarna. Nej, inte harmynten. Det är någonting helt annat. Nej, inte harmynt. Han! Utan R. Splittat läpp eller 8 ben. Harmyggor. Harmyggor. Du menar harkrankar? Kanske de heter också, ja. Men jag har ingen koll. Jag tror att det är det du menar dock. Hair cranks. Ja, det tror jag med. Hair cranks. You have me hair crank. You had me at hair crank. Hair crank. Nej, nu är det dags att mörda folk. Vart är ni? Ni jävlar. Nej. Borta. Jag ska mördelera någon. Skjuta Anvil i huvudet på. Jag ska bara kasta ner i huvudet. Ja, bara kör. Jag hör att Anvil nu jävlar ska droppa i huvudet på någon. Nej, det ska du inte. Du ska vara väldigt snäll och försiktig med dina anvil. Nej, snäll och förstående, det ska jag vara. Inte. Ja, med anvilen är precis. Titta på den, se men inte röra som de säger i... I gamla tropikerna. Ja. Jag hör någon! Ja, det är jag! Hur får man äpplen i det här jäkla spelet? Löv. Löven. Can you feel the äpple löv tonight? Can you feel the love tonight? Men fan, är det som en tjontar, va? Är det någon som är en tjontar? Nej, men det... Nej, det fick jag den, eller hur? Jävlar. Nu ska ni så. Hur lyckas ni? Jag vet inte. Stort och hårigt. Oj, oj, oj! Det där hörde jag. Ha, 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 ha! Upp, upp, hej! Hej! Upp, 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 away! Ja, men då kör vi vidare då. Då tar vi en chant och lite mer grejer här när vi ändå på G. Oj, det tycker jag. Det... Mer? Vänta, det är bra att du säger det. Eller jag har såna där, ja. Mm. Lastpinkar. Utan den jävlar ska ni få. Nu kommer jag vinna.
Jag med. Mm. Nej. Aj, jävlar i huvudet! Vi ska få spö! Har ni någonsin byggt en fälla? Fälla! Jag kan, ja, fälla? Det har väl hänt att man har slängt en anvil huvud på någon. Det är väl typ det. Ja. Jag gjorde precis ett redstone-block. Det tycker jag var intressant. Cool. Då ska du ha den då? Det vet jag ju inte. Ja, redstone. Ja, du gjorde så. Ja, just det. Det är coolt. Mm-hmm. Är det det då? Nej, det är inte så coolt. Nu ska vi se. Nu hör jag någon som håller på och chantar här. Det gör du inte. Nej, det gör jag inte. Oh, det är Kev alltså. Mm. Det är vinnaren av blockt in 2024. Sluta skriva. OS-grenen. Jag hör någon. Vem då? Svampbob. Mamma. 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 Är det du? Mamma. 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 Vad är det för skrik? Kan du bara... Snälla nej! Någon lilla nej! Mamma. Nej. Vad händer mamma? Nej, döda mig inte. Oh my god. Varför spamklickar du? Oh, det blir för supertankar nu. Kan man spam? Nej, det är ju 1.9 spamklick. Är det 1.12? Du har ju den här mätaren framför dig. Den åker ju. Är den på 1.12? Jinx, kommer! 1.12 är fight. 1.9 är fighting uppdatering. Det är du som är här! Det var fan Jinx som berättade för mig bra häromdagen att man kunde spamma, så jag bara gjorde det. Ha. Han drar det med. Jinx, jag tar det! Nej du! Det var därför jag inte är så bra. Det kommer jag. Ja. Nu ska jag säga här, ska jag öppna väggen här. Jag vill ju också vara med och spöa på. Vart är ni? Nej, men du, gå in och spöa på nu efter. Hoppa undan lille pojk. Vad gör du för labbet? Kom med obsidian. Fan! Alltså, titta på mig med obsidianblocka. Kev! Eller vad var du hade för obsidian var det inte? Obsidianen var det jag hade. Hur fan så, varför du plockar sånt? Nej, jag slår sönder... Du lämnar en diamant till mig, tackar. Det var så svårt det var att hitta folkar. Ja, det var skitsvårt faktiskt. Nej, men jag menar nu när man är i spektriter. Ja, för fan. Nej, men man ser ju inte igenom. Det är ju hur svårt som helst. Här nere har du får vara. Där är du, ja. Har jag varit där? Jag tror du har varit här. Oh. Eller är det Jinx som har, takbyggt sig in? Han kanske har gömt sig här för att han tänkte att då är det någon annan som inte är här. Mm-hmm. Jag tror att... lite taktik gameplay, du. Jag känner en lukt av pojkspolning. Åh gud vad ni är nära varandra. Pojkspolning! Det var spola pojkar. Pojkspolning. Det ser jag på kisset. Brukar du titta på pojkars kiss eller vad säger du? Du, vad jag gör med min fritid, det är upp till mig. Ja, det är det faktiskt. För ducka jag för? Man säger ändå inte namnen. Nej, ni är faktiskt... Om jag ska vara helt ärlig, ni är på helt andra sidan kartan av varandra. Ja... Är det så? Jag tyckte ändå jag hörde honom nyss, men... Ni är väldigt långt ifrån honom. Ja, vi möts. Ja. Vi ses i rutan, klockan 12. Vi syns i rutan, klockan 3. Klockan 3 ses vi i rutan. Bepis, ja. Det var bepis. Vad heter den när de slår varandra? Ja, men de kallar det för pepis, jag önskar inte där. Pepis kanske, ja. Jag tänker på när det blev memes av Pepsi. Då heter den Pepsi. Då heter den Bepis. Kev! Kom nu, Kev! Kev! Ställ dig på anvilen, Kev! Nej. Vadå ställ dig på anvilen? Varför ska jag ställa mig på anvilen? Ställ dig på anvilen! Ingenting kommer hända! Sluta prata med mig så där. Jag blir orolig i kroppen. Orolig i pojkspolingen. Där då. Nu. Hör ju att du är här. Jag vet inte ifall du är uppe eller nere. Oh, är du uppe eller nere? Är du här då? Lilla pruttsork! Va? Kolla! Ska jag spöra på dig jävla? Du har gjort en sköld! Men du sluta för jag har ju sköld! Oh my god. Oh. Du vann nu på. Ja, nu vann jag! Ja. Vinnaren av blockt in 2024 blev jag helt plötsligt. Bra jobbat! Kung av blockt in! Jag vinner varje gång! Sälklapp! När jag vann snyggt! Så... Fan vad snygg du utan tröja, Jinx. Jag vet. Det här är ju mitt pris egentligen, inte att jag vann. Utan mitt pris är ju att få se det här.
Tänk om det här gör sån skillnad i en game alltså. Alltså jag gick när du stod en kaffe. Ja, gå och hämta kaffe. Glöm inte att prenumerera på de här fina grabbarna ifall ni, det ligger länk i beskrivningen för att ni prenumererar på de här och så ses vi en annan gång. Så ha det bra, hej då. Puss på er, hej då.